Ja, det är ju kraftiga reaktioner i USA såklart. Det här är ju ett beslut som rör nästan 135 miljoner människor och 7 länder. Så det här är ju kraftiga reaktioner såklart. Samtidigt så är ju det här ganska väntat. Donald Trump sa under hela sin presidentkampanj att han skulle stoppa länder från början sa han att han skulle stoppa folk från muslimska länder. Sen ändrade han det till att det skulle vara folk från länder med starka kopplingar till terrorism. Så att på ett sätt är ju det här väldigt väntat. Jag tror att som Kellyanne Conway, hans seniora rådgivare och tidigare kampanjmanager, twittrade för en liten stund sedan att hon skrev vänjer. Donald Trump är en man med löften och en man som infriar sina löften. Och lite den känslan är det nu i USA, oavsett om man röstade på Trump och stöttar honom eller inte. Att han kom med extrema förslag och löften under presidentkampanjen och nu är det ett av de här löftena som han sätter i rullning. Vi har sett honom skriva under orden att få igång byggandet av muren mot Mexiko. Det är ju som sagt precis vid den här gränsen som jag själv befinner mig. Och en rad andra extrema åtgärder som han lovade, och många kanske inte trodde att han verkligen skulle sätta igång, och kanske inte så här snabbt. Vi talar ju fortfarande bara den första veckan som president. Och nu kommer alltså det här beskedet att han stoppar både flyktingar och folk som söker visum från de här länderna. Så att kraftiga reaktioner här, samtidigt som många nog börjar förstå vad Kellyanne Conway säger när hon säger att det är dags att vänja sig vid att det är så här det kommer vara nu. Samtidigt så är ju USA, som vi vet, en nation, ett mycket ungt land som är uppbyggt av invandrare, och FN vädjar nu till USA, Donald Trump, och säger att man hoppas att man ska fortsätta sitt ledarskap och sin långa tradition att skydda dem som flyr från konflikter och förföljelse. Vad är chanserna eller möjligheterna att Donald Trump ska tänka om så som FN vill? Ja, det är ju som du säger, det här är ju ett land som verkligen är byggt på immigranter, och det är just därför som så många är så upprörda också. Att Donald Trump nu ganska historielös kan man ju tycka bestämmer plötsligt att USA inte längre ska ta emot några immigranter alls. Han kommer ju själv från en familj med immigrantursprung. Men att han skulle tänka om, nej, i det här läget så tror jag inte det är så troligt. Han har ju visserligen svängt lite grann i den här frågan, från att han sa att han skulle porta alla muslimer till att han skulle införa det här som man kallar för extreme vetting, alltså en extrem bakgrundskontroll kan man översätta det till. Så att visst kan det finnas nyanser i det här, och visst kan han korrigera sig lite grann i efterhand, men det här är den linjen som Donald Trump har drivit hela vägen, och jag tror inte att han kommer backa från den här frågan.